Ja, hej, vi sitter just nu och spånar lite grann för Örnsköldsvik. Och ni vet boken om hopp som ska delas ut till alla hushåll i Örnsköldsvik. Samt den här barnbibeln också ju. Och den ska komma efter, någon månad efter den här stora påskeventet i arenan. Och så satt vi och tänkte, skulle det inte vara fantastiskt om vi kunde ha den kristna företagarföreningen, eller ni är ingen förening, men kristna Jag tror ni i Örnsköldsvik företagarnätverket heter det, va? Eller i vad heter det, Örnsköldsvik. Kristen? Kristna företagare i Örnsköldsvik. Om vi Precis. kunde ha en helsida där företagen, där man har en liten presentation om det här nätverket och att ni träffas varje månad och de företag som vill vara med, men bara sitt namn som annons. Vad tror du om det? Men jag tror att det är fantastiskt, en fantastisk möjlighet att vara med, både att stötta den här bibelutdelningen i Örnsköldsvik och att den kommer då efter påsken där i maj. Så jag hoppas att ni alla som har ett företag och är med i det här nätverket kan vara med och stötta den här utdelningen. Så vi tror att det kan bli en bra Precis. möjlighet. Precis. Det är ju så fantastiskt att du berättar också, Christer, att det har hänt mycket sen liksom den tiden när man samlades och bad för staden och den här visionen som du berättade här precis innan. Kan du ta lite grann av det? För det tycker jag var intressant. Ja, men det var under 90-talet så var Örnsköldsvik ganska nedåtgående trend, att det var många som inte såg framtid. Men många av pastorerna träffades då i slutet på 90-talet och såg på filmerna Transformation och fick tro för att kan det ske i andra städer? Att en stad kan bli förvandlad, så varför skulle det inte kunna ske i Örnsköldsvik? Så utifrån det börjar man be konkreta böner om en förvandlad stad. Under 2000-talet så har det byggts mer än på många år i Örnsköldsvik. Det händer hela tiden nya saker, så det är fantastiskt det som sker i Örnsköldsvik. Ja, jag tycker det här blir ett spännande just. Vi upplevde väldigt positivt när vi var i Örnsköldsvik och träffade kyrkorna. Ja, vi sa just det, att vi har ju mött många platser, men det vi mötte när vi kom till Örnsköldsvik var något väldigt specifikt, som vi nästan inte har hittat någonstans i Sverige faktiskt. Den framåtanda, den gemensamma visionen för staden, samarbetet kyrkorna emellan och den positiva hållningen att det är möjligt. Och det tror jag är något av det viktigaste, att man behåller tron på att Gud faktiskt kan göra förändringar, både i människors liv men också i vår stad, i vår bygd. Så vi blev väldigt begeistrade faktiskt när vi kom till Örnsköldsvik. Och vi tänkte att det skulle vara fint nu när vi delar ut Guds ord, att det här nätverket också finns med. Kanske du som företagare bara vill stå med ett namn tillsammans med de andra kristna företagarna. Så att också kommun, polis, rättsväsende vet om att i vår stad så finns det faktiskt ett kristet nätverk av företagare. De kan man räkna med. Det är stabila människor, det är människor som bygger samhället. Vi tror att det skulle vara jättepositivt med en sån sida, med de kristna företagen och nätverket. Okej, vi vill bara tacka er, alla företagare här i det här nätverket. Och så kan ni bara höra av er till Christer och till mig på det här mejlet och så säga hur mycket du vill ha med här. Vi gör ett förslag där som kommer ut. Ha nu en välsignad julhelg och Ja, nyår. god jul för er allesammans. Okej, hej då. Hej.